Jag stänger ner streamen här så jag inte ser. Vi ska sätta på en bra låt. Här har vi en låt. Kör. 3, 2, 1. Nu. Jag ser ingenting, jag ser bara chatten där. Bara chatten. Kan jag få något bra, snälla? Är det värt mitt elände? Nej, vad får jag? Eller? Har det kommit upp? Är det någonting? Harry Kane? Nej. Zlatan, Zlatan! Ibra, Ibra! Nej, Ibra! Fucking nej! Oh, Ibra! Du fucking Ibra! Du fucking skämtar! Ibra! Va? Va? Ibra! What? Va? Va? Du fucking skämtar! Jag älskar för draft! Jag älskar draften! Jag älskar skiten! En Ibra! En Ibra! Va? Va? Du skämtar med mig! Wow! Va? Va? Nej! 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 Jag måste ringa någon! Jag måste ringa någon! Ibra! Du... Ja, det är Sebastian. Jacko! Ja. Kollar du streamen? Nej. Fucking Ibra i pack! Va? Ja! I draft! Jag vann draft! Jag körde draften och vann skiten, så var fucking Ibra! Va? Är det där bra packen? Ja, ja! Din fucking hund, ja. Jag får Ibra alltså, wow! Helvete! Ser ni någonting? Nej, man ser inte mig! Nej, vänta!